Ja, hej och välkomna till dagens gudstjänst. Den 1 maj och den bästa vårmånaden ligger framför oss, tycker jag i alla fall. Så att det är helt underbart och nu kommer faktiskt lite värme också. Plus att grönskan tar fart mer och mer, så det är en ljuvlig tid. Och jag har läst lite grann i en bok. Och då fastnar jag för någonting som jag tänkte delge oss här idag. Bertil håller ju lite lektion här, bibelstudium. Och det är om de olika förbunden. Och då stod det lite grann om förbunden där. Och då tänkte jag läsa från Jeremia. Så detta är ju faktiskt en profetia, vad som ska hända. Så det är en mäktig Gud vi har. Och då står det så här. Som inledning kan jag säga så här att det nya förbundet är ju inget kristet påhitt. Utan det är ett löfte som Gud har gett sitt folk. Eftersom det var folket och inte Gud som bröt det här förbundet man hade tidigare i Sinai förbundet. Då står det Jeremia så här. Se, dagar ska komma, säger Herren, då jag ska sluta ett förbund med Israels hus och med Juda hus. Inte ett sådant förbund som jag slöt med deras fäder den dag då jag tog dem vid handen och förde dem ut ur Egyptens land. Det är förbund med mig som de bröt fastän jag var deras rätte herre, säger Herren. Nej, detta är det förbund som jag efter denna tid ska sluta med Israels hus, säger Herren. Jag ska lägga min lag i deras inre och skriva in den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. Då ska de inte mer behöva undervisa varandra. Ingen broder och säga lär känna Herren. Ty alla ska känna mig från den minste bland dem till den störste, säger Herren. Och det är ju genom den helige ande, vet vi, som har lite mer facit i med nya förbundet. Och det tycker jag är så mäktigt att Gud har en plan och en så fantastisk plan. Och den planen är ju personlig för oss var och en. Så han har ett förbund med oss var och en. Och hans lag är skriven i våra hjärta. Och det lag som han har sagt, det är ju att vi ska älska varandra. Det enda budet. Vi ska älska varandra så som han har älskat oss och älskar oss. Så jag tycker det är helt fantastiskt. Och det får vi leva med idag. Ja, tack Herre för den här stunden som vi nu får tillsammans, Herre. Tack Herre att du har skapat oss. Och du har en plan för oss var och en. Och jag är så tacksam Herre att vi får leva i det här nya förbundet, Herre. Där vi får ha direktkontakt med dig, Herre. Mm. Och att den helige ande får vara den som undervisar oss var och en, Herre. Ja, tack Herre att du är en fantastisk Gud. Och jag ber för den här stunden som vi nu har tillsammans, Herre. Att din helige ande ska röra sig bland oss och i oss, Herre. På ett fantastiskt sätt, Herre. För Herre, du ser vad vi behöver och vad vi längtar efter, Herre. Och du är en god Gud och en fantastisk far. Och det får vi leva i. Och vi ber nu, Herre, att vi ska få lovsjunga dig och tala om hur mycket vi älskar dig. Och hur mycket du älskar oss. Och jag ber också att du ska vara med under predikan. Där vi får höra idag, Herre. Tack, Herre, att du är här. Amen. Då ska vi nog få lovsjunga lite. Jag älskar dig. För din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand.
stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen. Så vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Jag älskar dig, för din nåd ska aldrig svika. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen, så vill jag sjunga om din godhet, min Gud. För du har alltid varit trofast. Ja, du har alltid varit god, så visa dina namn. Far,
Herren är Gud. Han är värdig att lova lära, och han är mäktig att föra sin folk i det han har bestämt. Ah!
dela med oss. I morse när jag bad för den här samlingen, Gud, vad är det du vill säga idag? Vad som är viktigt på ditt hjärta utifrån från när jag leder lovsången och så vidare. Och ni vet, jag har pratat ganska mycket det sista om det här att vi ska söka den heliga ande. Vi ska söka djupen i Gud. Och det är ju egentligen det som Bibeln uppmanar oss också att göra. Sök djupen i Gud. Och det här är någonting som är till för dig. För var och en av oss. Det handlar inte om att man ska ha någon speciell tjänst. Utan det här är någonting som är till för oss alla. Och jag skulle vilja uppmana dig att börja söka det. Be Gud att han öppnar dina inre ögon. Och precis som Maria läste här, att vi får det här hjärtat. Där han lägger sin lag, som man säger, i våra hjärta. Det handlar ju om den helige ande. Jag säger på ett annat sätt att han ersätter stenhjärtat. Och stenhjärtat är en symbol också för det gamla förbundet med alla dessa lagar och regler. Va? Utan det som gäller nu är ju en helt annan lag. Alltså att det är ju kärlekens lag att vi ska älska varandra som han har älskat och älskar oss. Va? Och det här handlar ju om det hjärta. Och när vi har det hjärta så kan också Gud ladda ner i oss det han vill visa oss. Och gör som så, när du tar en stund tillsammans med honom, börja skriva ner de tankar du upplever att du får från Gud. För Gud vill alltså visa dig saker och ting för både dig och för församlingen. Skriv ner, och när du känner att ja, men nu skulle jag vilja dela det här med någon, så gör det då. Och när du märker att någon vill dela saker och ting med dig, så uppmuntra. För vi är sända på samma sätt som Jesus är sända. Är det någon skillnad då? Nej. Ja, inte så stor, va? Utan vi har ett uppdrag, och det är vi tillsammans som ska få Guds rike att expandera. Och ju mer vi söker av honom, ju mer vi låter honom dominera våra liv, ju fortare kommer vi också att se Guds rike expandera och fortsätta. Ni vet att jag säger gång på gång det här. Vi behöver inte oroa oss för framtiden. För fullkomlig kärlek fördriver fruktan. Så är det. Och det här, jag tycker det är ett av de starkaste uttalanden. Det är Johannes som skriver i första Johannesbrevet att fullkomlig kärlek fördriver fruktan. Det är ju kärleken vi ska ha tag i, och det är ju kärleken som Jesus gjorde. Jag vill säga, han gjorde en kärleksrevolution. Han bröt ner det gamla, det hårda, splittringen, det här liksom mot varandra, och öppnar istället hjärtat. Så där ska vi bara fortsätta. Vi ska fortsätta. Och vi ska bara känna att den här vågen av som den heliga ande vill skänka oss och ge oss för att återupprätta oss och ge oss styrka och glädje och frid. Eller hur? Den heliga ande ger aldrig oro. Även när han tillrättavisar oss, så gör han det i kärlek, så det känns bra. Det är liksom det, heliga andes tecken är alltid kärlek. Jag sjunger en mäktig våg. En mäktig våg, en mäktig vind. En mäktig våg, en mäktig vind. Den kommer från himlen och reser upp vårt land igen. En mäktig våg,
Här var du, sjung med mig så stor. Här var du, alla ska se hur stor du är. Så stor är tackar dig, Herre, just nu. Inte bara för du är en stor Gud, Herre. Utan för du är en Gud som håller sina löften. Och du har lovat oss att vara med oss. Du har lovat oss att hela oss. Du har lovat oss glädje och du har lovat oss frihet, Herre. Så för det är vi tacksamma idag, Herre. Och inte bara för det, utan vi är tacksamma, Herre, för att du är här just nu, Helige. Och du kommer beröra varenda en av oss och varenda en som tittar på detta just nu kommer bli berörd av dig. För det handlar om dig idag. Så tack, Jesus. Tack. Ja, hej och välkomna. Hej. Och vad duktiga ni har blivit. Vad duktiga ni har blivit. Som vanligt så har jag samma tanke varje söndag. Vad ska jag säga? Och det blir lika roligt varje gång. Jag brukar inte ha någon sån titel på vad jag ska säga, för jag vet aldrig vad jag ska säga. Men idag så fick jag det här liksom ungefär som att Gud sa till mig, vågar du lita på mig igen? Och det är det ska handla om lite grann. Och det var så kul på grund av det jag får till mig, det är och jag ser saker och ting i Bibeln. Jag tänkte mycket på faro och israeliterna som stack iväg och var i öknen 40 år. Och så tänkte jag, nu tog de upp det också idag. Vad är detta för något? Får jag inte ha någonting för mig själv? Min tanke var att jag har snackat de senaste veckorna liksom hur jobbigt vi kan ha det. Hur lätt ibland man ger upp. Eller rättare sagt, jag har snackat hur svårt jag har det. Hur lätt jag ger upp. Det är det jag har snackat om. Att de här attacker som vi får kommer ständigt. Fast man tycker som kristen, nej, nu får de räcka liksom. Du har ju sagt att du ska vara med mig. Du har ju sagt detta här och du har sagt detta här. Och så har jag också tänkt. Men desto mer jag läser i Bibeln så har han aldrig sagt till mig liksom, Mario, det blir inga stormar. Mario, det blir en dans på rusor. Det står inte. Utan det står en massa olika grejer som händer. Och då är det frågan, trots allt det jag går igenom, litar jag fortfarande på honom? Och då tänkte jag lite grann när jag snackade om israeliterna. De sticker ifrån faro. De har levt alltså
ett liv som inte är värt att leva egentligen, skulle man kunna säga. Och de blev friare och de lämnade istället. Och så kommer första prövningen. Massa vatten. Eller hur? Men de kom igenom. Gud visar mirakel, de kom igenom. Okej? Glädje, lyckliga. Man ser på de här filmerna som man ser med ungarna, prinsen av Egypten och sånt. Och de dansar genom vatten och jättelyckliga är de. Glädje fanns det. Så kommer jag inte riktigt ihåg alltså. Exakt om det gick en månad eller två så är plötsligt så fanns ingen mat kvar. Och då börjar de beklaga sig igen. Månad, två månader sen, de såg havet öppna sig. Inte ens jag sett det. De såg havet öppna sig. De dansade genom leran och glädje och alltihopa. En månad senare så började de kvilla för det fanns ingen mat. Eller hur? Kan du tänka dig tanken? Ja, jag hade det bättre svar då. Jag fick kanske på huvudet varje dag, men jag hade mat. De tankarna kom, människor. Man glömmer att man fick stryk, man glömmer att man jobbar 24-7. Utan det enda de tänkte, jag hade mat när jag var där. Vad gör Gud? Manna kommer. Igen. Det tar ett par dagar, jag vet inte hur länge det tar tyvärr. Det fanns ingen vatten. Det var slut på vatten plötsligt. Och då började vi klaga igen. Och då tänkte jag på det här. Det tog de alltså 40 år av klagande mirakel. Klagande mirakel. Klagande mirakel. Eller hur? Och då tänkte jag, när jag läste det idag, så tänkte jag på mig själv igen. Jag klagar och så kommer det en mirakel. Jag klagar och så kommer det en mirakel. Och ändå så tänker jag ibland liksom, nah, jag tvivlar, jag är tveksam. Finns det verkligen någon Gud alltså? Ja, jag så också. Och ändå så precis som israeliterna, så fort jag kvirrar någonting så händer det någonting. Och händer det inte någonting är det någon som ringer med uppmuntran. Det har varit en vecka som har varit jättejobbigt på många olika sätt. En kvart innan vi ska börja så får jag en telefonsamtal. Från Örebro. Och då är en syster som ringer till mig. Och säger till mig, jag har snackat med Gud i morse. Och han sa att jag skulle säga detta och detta och detta och detta och detta till dig. För du är under attack. Wow! Uppmuntra. Uppmuntra. Och det var ungefär det här jag tänkte på idag. Vänta, vågar jag lita på dig en gång till? Och när jag tänker efter liksom, vadå vågar jag lita på dig en gång till? Han har aldrig svikit mig. Han har aldrig lämnat min sida. Det är bara att jag är så upptagen med allt det som händer i mitt liv just nu. Det att jag tror att han har lämnat mig. Men han lämnar aldrig mig. Utan det är jag som har svårt att lita på honom igen. För när litar jag på honom igen? Nästa mirakel. Hej! Då glädjer jag igen. Kul. Till nästa gång det blir lite jobbigt. Och då börjar jag liksom. Finns det egentligen en Gud? Eller hur? De gick 40 år. De tvekade. De tvivlade. Men Gud hade gett dem ett löfte. Att de skulle komma till en förlovade landet. Och de kom dit. Min poäng, jag vill inte att det ska ta 40 år för mig. För då är jag för gammal alltså. Snälla då. Håll med mig. Jag vill att det ska ske nu. Jag vill att det ska ske nu. Om det ska ske nu, då måste jag börja tro på riktigt. Jag har sagt många gånger i kyrkor. Hur många tror på Jesus? Och det är jättemånga som lyfter upp handen. Sen brukar jag fråga, hur många tror på Jesus för att du har en relation med honom? Eller hur många tror på Jesus för att de har fått höra det av en annan? Då är det inte många händer som går upp. Det är därför jag säger, det viktigaste vi måste ha idag, det är vår tro. Alltså det står massor med ställen i Bibeln där det står att han aldrig ska lämna mig. Alltså. Förtrösta på Herren, den rättfärdige. Va?
Vilken grej. Jag längre fram, vänta lite här, så jag hittar den igen. Andra Korinthierbrevet. Vi lever här i tro utan att se. I tro igen. Men jag vet inte hur ni är, men jag är väldigt ofta, jag blir också glad när det händer en mirakel. Åh, då kommer det där ordet. Och tack Jesus, det finns en jul trots allt. Och så går det 2-3 dagar liksom, och så börjar det bli lite jobbigt igen, och så kommer den där. Var är Gud när jag behöver honom? Eller är det bara jag som känner så? I så fall är ni jätteduktiga allihopa. Men det är vad jag känner. Det så kan jag också tänka. Och ändå så finns det massor med löfte där han säger att jag kommer aldrig att lämna dig, Mario. Ja? Hebreerbrevet. Han var detsamma igår, idag och imorgon. Han tog hand om dem i 40 år, trots allt klagande, allt tvivlande, var han med dem och tog dem till löftet som han hade gett dem. Vad har han gett dig för löftet? Att du ska bli som han och göra det han gjorde, om inte mer. Det är ditt löfte. Vill du komma dit? Vill du komma dit? Då måste vi också gå igenom öknen kanske. Jag kommer aldrig att lämna oss. Aldrig. Vi kan tycka saker och ting är jobbiga. Vi försöker beskydda alla runt omkring oss. Vad är det frågan om? Lämna det till Jesus. Som alla säger. Nu lämnar jag allt till Jesus. Gör vi det på riktigt? Jag vet att jag har svårt att göra det. Jag vet att jag kan lägga grejerna där. Förlåtelse, hat, barn. Och så går det inte många minuter för att men det där fixar jag nu själv ändå. Och så sitter jag med det igen. Och så går jag runt och säger, men jag har förlåtit, jag har glömt. Och då säger jag liksom, som en brud säger till mig, om inte du kan förlåta, om inte du kan glömma. Det är han du ser där. För varenda människa du ser framför dig är hans barn. Det är därför jag säger till honom varje gång, snälla, ändra mig. Jag var jätteduktig på att säga till honom varje gång jag träffade någon som var jobbig. Gud, kan du ta hon Gunilla och göra henne snällare? Det var min bön. Jag träffade han Kalle, han var jättejobbig, gör någonting åt det. Det hände sällan någonting. Tills det var någon som sa till mig, en klok gammal gubbe, som sa till mig att det kanske är dags att be att Gud förändra dig, Mario. Och när jag började med det, så är det plötsligt så blev de andra människor som jag inte tyckte om förändrade. Varför? För jag började se dem med andra ögon. De kanske var lika dumma huvudet. Men jag såg dem med andra ögon, hans ögon. Och då blev det enklare att börja älska dem. Då blir det enklare att börja förlåta. Då blir det enklare att umgås med dem. Han har gett oss en massa löfte om vad vi kan göra. Och det är därför min tanke är fortfarande. Hur länge ska vi klaga? När han ger oss allt varje gång. Varenda gång det är jobbigt. Varenda gång det blåser för hårt. Så är Men det som jag har sagt förra söndagen, tittar vi tillbaka så har vi gått igenom massor med grejer. Och här står vi fortfarande. För vi är duktiga. För han är med oss. Är du i mig så är jag med dig. Säger Herren. Öppna dina armar så ska jag flytta in, säger Herren. Kalla på mig så ska jag hjälpa dig. Vi har allt. Men som sagt, jag vet att det är jobbigt. När det är jättejobbigt så glömmer man att kalla på honom. Man glömmer att tacka. Man klagar. Man klagar. Och det är därför jag säger, vi är människor. Vi kommer att klaga. Men sen samtidigt som jag säger när jag läser om israeliterna, jag vill inte få lura 40 år till. Så vad måste jag göra då? Då måste jag vara med honom.
Det är det enda som kommer att förändra mig som människa. Det är det enda som kommer att förändra mig till jag har den kärleken vi snackar om. Om jag umgås med honom. Det är det enda det handlar om. Idag så vet jag att han vill komma in i ditt hjärta och ta bort någonting som har stört dig länge. Någonting som har funnits där som du har haft svårt att släppa. Och det är det han vill göra idag. Han vill att du ska släppa det där. För när du släpper det där så öppnar du ett dörr till honom. Vi är som lökar allihopa. Ena skalning efter den andra innan man kommer i djupet alltså. Är ni med? Och det är det han försöker göra. Nu har vi tagit bort detta. Nu har vi tagit bort detta. Och ibland så kan vi tycka liksom att det går för sakta. Jag vill att allt ska hända nu. Men jag tror inte vi hade klarat av det heller. Det är därför inte han gör allt så. För vi har inte klarat det heller. Gud vill förlösa dig idag på någonting som har tänkt dig länge. Är du villig att släppa det till honom? Och inte plocka upp det igen? Det är testen idag han vill ge dig. Vågar du lita på mig? Och släppa det och inte komma och hämta det? Vågar du lita på mig igen? Det är det han frågar dig idag. Vågar du lita på mig igen? Jag vet att du har gått igenom det mesta. Men jag har varit där. Jag är här fortfarande. Vågar du lita på mig igen? Tack Jesus. Jag tackar dig för den här stunden när vi hade med dig. Jag tackar dig Herre för att du släpper aldrig taget. Du är alltid där och ger oss en ny chans Herre. Och idag Herre så lyfter jag upp handen för jag vill ta den chansen. Och jag vet att det finns flera här och där ute Herre som vill ha den chansen. Så jag ber dig Herre, under den här stunden, under kvällen, under natten, så kommer tecken om att du har hört oss och att du är med oss. Tack Herre för att du aldrig släpper taget. Amen. Varsågod mamma. Ja, det är en mäktig Gud vi har. Och jag tänkte som lite avslutning på gudstjänst göra som jag brukar, läsa lite grann ur daglig kraft från ovan. Och idag 1 maj så står överskriften: ett fördröjt svar är inte ett nekande svar. Och det är ju den heliga ande då som talade till några kvinnor för nästan 100 år sedan. Men det som den heliga ande säger tror jag ändå kan tala till oss här idag. Och det lyder som följer: lär om naturens lagar, hur den gudomliga viljan styr allt. Naturen är ett uttryck här i tiden av den eviges tankar. Begrunda denna yttre form och sök att fatta den eviga tanken där bakom. Om ni sålunda förmår att läsa min faders tankar, då känner ni sanningen. Då känner ni sanning honom. Utestäng mig inte från någonting i era liv. Var tacksamma på vilka vägar jag leder er. Och var alltid förvissade om att allt är väl. Ett fördröjt svar är bara er faders förunderligt kärleksfulla tillbakahållande av en gåva. Det är inte ovillighet att ge eller att önska att vägra, utan blott en faders gudomliga sätt att styra. En fader som själv knappast kan föredra dröjsmålet. Men ibland måste svaret dröja. Era liv är så sammanlänkade med andras liv, så bundna av olika omständigheter, att om er önskan omedelbart skulle gå i uppfyllelse, skulle detta kanske bli orsaken till en annan lika enträgen bön att den förblev obesvarad.
Men begrunda bara för ett ögonblick den kärlek och omtanke som söker att bringa era önskningar, all er längtan och alla era böner i samklang med och harmoni. Ett dröjsmål är inte en vägran, inte ens ett undanhållande. Det är Guds tillfälle att lösa alla era problem och uppfylla era önskningar på det sätt som för er är det bästa tänkbara. Åh mina barn, förtrösta på mig. Kom ihåg att er mästare även är er tjänare. Snabb till att uppfylla, snabb till att fullfölja och trofast i att fullborda allt. Ja, allt är väl. Att vi bär med oss det. Att vi vet att vi har en Gud som har omsorg och vi har önskningar och vi längtar. Men det kanske inte ligger riktigt i den tid att det passar precis som vi har tänkt och som vi har trott. Men Gud finns där i alla fall. Han finns med oss och han vill det bästa för oss. Och han tar hand om oss och leder oss. Och vi ska be att inför den här veckan att han ska vara med oss var och en. Ja, tack Herre för den här stunden vi har fått tillsammans, Herre. Tack att vi får stilla ner oss. Lyssna till vad du har att säga, Herre. Och vi tackar dig för predikan och vi tackar dig också för den heliga ande, Herre. Som rör sig i oss just nu. Och vill tala till oss och beröra oss, Herre. Och vi ber, Herre, att inför den veckan som ligger nu, Herre, att vi ska känna din ledning på ett påtagligt sätt, Herre. Herre, att du är med i det vi gör, i det vi säger och det vi lägger vår tid på, Herre. Tack, Herre, att du är en fantastisk Gud, Herre. Och Herre, hjälp mig att få vara ledd av dig, Herre, och göra det du vill. Tack, Herre, att du är fantastisk och underbar. Amen.